hej och välkomna till en bild versus verklighet. Det var så länge sedan jag gjorde en sån video. Jag gjorde en, eller jag kanske bara har gjort en, och det var med Pretty Little Thing för väldigt länge sedan. Men som ni vet, jag har ju verkligen fått ett sånt stort intresse för kläder. Jag har ju släppt 3 kollektioner tillsammans med Naked. Jag evolvar hela tiden min stil och jag letar alltid efter nya roliga hemsidor att beställa kläder. Och jag får alltid jättemycket frågor just nu, liksom så här: okej, men vart hittar du färgglada kläder? Och det är ju liksom att jag letar runt och hittar olika sidor via Instagram och så vidare. Och testar och beställer därifrån och ser vad jag tycker. För det är också lite intressant, man vet ju inte riktigt vad man får alltid. Hur materialet är, hur storlekarna är, i priset värt det, frakt och så vidare. Så att därför tänkte jag att jag vill fortsätta göra såna här videos. Och uppskattar ni dem så gör jag jättegärna fler och testar massa roliga hemsidor. Jag är skittaggad på det här. Och hemsidan jag har beställt kläder från denna gången, det är All Pretty Girls heter det. Detta är då ett företag från Australien. Så att frakten är ju högre. Dessutom så kan det ingå tull. Jag minns inte nu om jag behöver betala tull. För grejen är att min beställning, jag beställde en del kläder. Och då blir det uppdelat i flera paket. Så det är viktigt att komma ihåg. Så att de har kommit typ med flera veckors mellanrum faktiskt. Och jag väntar fortfarande på en del av beställningen som inte har kommit. Men i denna videon har jag liksom plockat ut några plagg från min beställning som jag ska visa upp för er helt enkelt. Så jag tror att jag behöver betala tull på typ någon av paketen. Men inte alla. Så det är viktigt att ha i åtanke när man beställer från utlandet. Den här videon är i samarbete med min partner in crime sen way way back, Ako Spotless. Till er som inte vet vad Ako Spotless är, så är det en hudvårdsserie med massa olika produkter för oren, hy, lite så här tonårshud liksom. Jag har använt de här produkterna och jag har samarbetat med dem sedan 4 år tillbaka faktiskt. Jag är ju så med min hudvårdsrutin. Jag gillar att använda olika produkter. Men varje gång jag kommer in i perioder med lite mer problem med hyn, så är det alltid Ako Spotless jag går tillbaka till och kör bara de här produkterna under en, men typ en månad. Så jag ska helt enkelt ta och visa er idag hur jag använder de här produkterna. Men innan vi sätter igång, jag har en rabattkod. Väldigt viktigt. Jag har en rabattkod som ger er 20% rabatt på hela Ako Spotless-serien. Och det är LISA20 som ni ska använda då. Och den här koden är giltig från den 26/8 till 13/9. Jag har lite så här små breakouts och lite finnas, speciellt på näsan. Och även här. Lite här i pannan också. Ni ser lite små röda prickar lite överallt nästan. Jag vet inte, jag har väl ändå kommit till det stadiet att jag mår liksom inte dåligt mentalt när min hud är som den är, eller man ska säga. Jag ska börja med att ta deras daily face wash. Det här är verkligen min absoluta favorit i den här serien. Den här face washen verkligen rengör huden och porerna på djupet, men utan att torka ut huden tycker jag. Nu ska jag ta deras toner eller ansiktsvatten som förebygger finnar och pormaskar. Och liksom när man börjar med en ny hudvårdsserie, då är det väldigt viktigt att man använder den serien under minst en månad liksom innan man kan avgöra resultatet. Huden behöver typ som en inskolning och liksom lära känna produkterna och låta dem jobba under en längre tid innan resultatet verkligen kommer. Nu har jag liksom använt Ako Spotless i 4 år till och från liksom, så att min hud har ju vant sig med produkterna, om man säger så. Nu ska jag gå in med deras Daily Moisturizer som har lite så mattande ingredienser och liksom absorberar överflödigt fett från huden liksom. När jag kom in i en sån här perioder så vill jag liksom inte ha för feta produkter och liksom krämer i ansiktet, utan jag vill bara att det ska vara luftigt typ. Som jag nämnde tidigare, jag mår liksom inte dåligt över när min hud är lite så här svajig typ. Men det kanske är lätt för mig att säga när jag liksom inte har haft problem med liksom grov akne. Men jag tänker lite så som generellt bara hur jag mår. Att jag tillåter mig själv att ha såna dagar ibland. Att jag inte kanske mår så bra i mitt psyke. Och att det är helt okej
Och att jag inte ska klandra mig själv över det. Och det är samma sak som jag tänker med min hud. Att min hud behöver också lite andningspaus ibland. Ta det lite lugnt. Och bara bli ompysslad. Så som jag gör nu. Nu ska jag gå in med AK Spotless Blemish Treating Moisturizer. Denna kan man använda både på morgon och kväll. Men jag gillar att använda den på kvällen innan jag går och lägger mig. Och lägger på de liksom problemområdena liksom, där jag har lite breakouts helt enkelt. Så på näsan, pannan och på hakan. Och de två sista produkterna, det är först deras overnight spot treatment. Den här är grym att lägga innan man går och lägger sig på finnar och orenheter. Den typ alltså, torkar ut finnarna och orenheterna under natten. Och just nu så använder jag den och bara lägger på näsan, lägger nästan överallt. Och sen ska jag tipsa om deras treating cover stick. Detta är då som en concealer men som samtidigt torkar ut finnarna. Jag kan ta och lägga lite nu. Det har ändå täckt lite av det röda och finnar. Men samtidigt som att den nu jobbar medan jag har den på. Så glöm nu inte min rabattkod LISA20 som ger er 20% rabatt på AK Spotless-serien hos Apoteket Hjärta. Och sen så de har ju då australienska dollar. Jag har skrivit ner lite så här vad priserna är i svenska kronor. Jag kan hämta min fusklapp. Om något plagg kostar 54 australienska dollar så är det 340 kronor. Kostar något 40 australienska dollar så är det 250 kronor. Kostar något 24 australienska dollar så är det 150 kronor. Så att generellt så är plaggen väldigt affordable ändå. Så därför är det väldigt intressant då att se ja, men hur är kvaliteten på tygerna och så vidare. Sen också storlek. Det är alltid så svårt att veta så här, vilken storlek man ska ta när man provar en ny sida. Jag läste lite så här på, för mig att det stod typ under plaggen eller någonting. Eller typ på deras typ frågor och svarformulär typ. Att ja, men de är true to size, det är normala storlekar. För liksom beställer man från en sida som är typ från Kina eller Japan och så här, då är ju storlekarna mindre automatiskt typ. Så där har jag alltid gått upp när jag beställer från sådana sidor. Men med den här sidan så stod det ju att men det är normala storlekar. Då tänkte jag, aha okej, okay, ja men då tar jag väl min vanliga storlek. Vilket är S som jag brukar ta i det mesta. Och det funkade ju till viss del. Vissa plagg fick jag på mig, vissa plagg fick jag inte på mig. Så att storlekarna skiftar typ från plagg till plagg. Så det är viktigt att komma ihåg. Det är lite tråkigt, jag har massa fina plagg som jag inte kan få på mig. Så att de får jag typ sälja eller någonting. För det går liksom inte att skicka tillbaka. Det är det som är så dumt, för då blir det jättehög kostnad för det också. Nog pratat. Vi kanske bara helt enkelt ska ta och sätta igång med detta. Och jag tänker att lättast är väl att bara typ börja med toppar. Så att vi inte skiftar hela tiden med att jag måste ändra om kameran hela tiden. Så jag tänker att vi börjar med toppar. Prova dem, kolla bild versus verklighet för att se hur det ser ut. Här har vi första toppen. Som är en blus, den är tie-dye orange. Den heter Kensley Tie-Dye Top. 40 australiska dollar, vilket blir 250 kronor. På hemsidor annars så kanske den här skulle gått på 300, 350 kanske. Eftersom att det är copyright numera på att lägga in bilder så visar jag den bara här på mobilen. Här har vi den, kanske lite svårt att se. Så, men jag länkar alla av de här plaggen jag visar under videon. Jag tycker verkligen att den är så fin, eller hur? Alltså färgen och tie-dyen, alltså den är rolig liksom. Här är det resår, det går in lite här, lite så här puffiga ärmar. Det jag var orolig för att den skulle vara genomskinlig, just för att den har ett väldigt, väldigt tunt material. Men det är inga problem. Så fin är den. Älskar såna här mer unika toppar. Så den här är verkligen Lisa approved. Nästa topp, det är deras Daphne Net Top. Den finns i alltså massa, oj nu vill den inte, massa olika färger. Här har vi den. Som ni ser, det är en stickad, kroppad topp. Jag kan gå lite närmare. Så fin, eller hur? Den har lite så stickat mönster, den har lila och blåa blommor på. Alltså så fin. Storleksmässigt, just för att den är stretchy så går den liksom på och den sitter nog bra. Själva stickningen, den är lite typ, lite billigare i typ hur den är gjord. Så att den typ sträcks ut lite.
Men jag tror inte att den är genomskinlig här i alla fall. Sen så jag tycker typ att de här banden är något korta. Liksom att de går rätt högt upp här. Men överlag så sitter den ju väldigt bra. Så att storleken den är ju bra. Men jag tycker att banden är något korta. Men overall så är den Lisa approved. Den sitter bra, den var billig. Alltså 150 kronor och finns i så många olika färger. Jag flyttade kameran lite. Lite awkward med grannar som står och tittar på den. Men i alla fall, nästa topp jag ska visa är deras Sage Crop Top. Och den här fanns också i massa färger. Men jag valde den här. Jag köpte den faktiskt också i grönt, gjorde jag. För jag tyckte att den var så himla fin och... Alltså en basic topp, men man kan göra så mycket kul med den. Liksom man kan slänga på en cardigan i någon annan färg och så vidare. Och sen så med massa olika roliga smycken. Nu har jag ju jag väldigt basic idag. För det är liksom inte smyckena som är i centrum i den här videon. Banden går liksom rätt långt ut här på axeln, vilket jag tycker är fint. Det är liksom tight här. Och sen ser det typ lite så här ruffelaktigt här. Och sen ser den bara ut så här bak. Jag tycker verkligen att den är superfin, den sitter jättebra. Den är liksom inte så här för tight, utan alltså en perfekt storlek var det. Så att vad jag märker liksom att de stretchiga plaggen, där kan jag ha S. Men de som sitter mer tight, där måste jag antagligen gå upp till M. För att jag ska få på mig dem. Ni kommer märka det snart, vad jag pratar om. Men den här är helt klart Lisa approved. Alltså så fin. Nästa plagg jag har att visa är också en sån här stickad topp. Och den här är lite så här ett gränsfall om det går att ha den eller inte. Jag valde den här blåa och jag klickar även hem en i en beige färg också. Men jag visar den blåa nu idag för er. Och här har vi den. För säkerhets skull så håller jag för här. Men alltså det är lite så här snarlik material som den gröna toppen jag visade. Men att den är lite mer, alltså den är ju en t-shirt och att det går liksom knappar upp här. Men sen så har den lite fåglar och blommor och så. Men den är liksom löst stickad typ. Så att det blir lite genomskinligt. Jag kan ta och gå närmare så att ni ser. Ja, här ser ni att det är massa hål och så. Det ska ju vara så. Hade det varit lite mer tight stickat så hade man inte behövt ha någonting under. Här har vi knapparna. Och knapparna är också väldigt löst på sydda så att de kan verkligen trilla av när som helst känns det som. Men en jättefin topp. Den sitter bra i storleken. Men lite genomskinlig så att jag kommer ju ha typ en crop top under eller någonting. Det kan också vara väldigt fint att ha den här uppknäppt. Och så har man typ en annan topp under. Så att man har lite som en typ... cardigan. Nu ska jag visa er en blus som inte längre finns kvar på hemsidan, vad jag hittade. Men de har ju massa andra såna här liknande blusar i det här materialet. Och jag vill bara prata om den då och visa upp den för att tipsa om att gå upp i storlek. För att jag får inte på mig den här. Den var så himla fin så jag är väldigt ledsen över att jag inte får på mig den. Men då får jag helt enkelt ta och beställa en större någon gång om jag orkar. Och det är den här blusen. Nu ska den vara knäppt här. I mitten. Men ni ser att den ser på det där. Där flög min mobil. Alltså hur flög den? Vart hade jag den? Alltså jag är typ lite rädd nu. Alltså ärligt talat. När jag var i stallet igår. Alltså jag har den sjukaste historien. Och jag tror inte på spöken eller någonting. Men. Ja skitsamma. Ser ni hur fin den är? Den har så här puffärmar. Och så går in här. Och den är typ i sånt här. Jag vet inte om det är siden, det kan vara fake siden. Jag vet 17 vad de här materialen heter. Men det är sånt här glansigt, lite fast tyg typ. Den här går inte på. Det går inte att knäppa den här på mig. Så det vill jag bara tipsa om. Ska du köpa en sån här typ sidenaktig, vad det nu är, blus. Gå upp i storlek. Nästa plagg jag ska visa är deras Lauren skirt. Ser ut så här. Så fin. Och jag blev så ledsen för att återigen. Storlekarna otroligt varierande beroende på vilket plagg man väljer. Så att den här gick ju inte på. Jag är så ledsen över det för den var så fin. Och unik. Så att jag får helt enkelt ta och beställa en ny av den. För att det här är verkligen som sagt en sån unik kjol. Som man inte hittar någon annanstans vad jag vet. Jag har aldrig sett en sån här fin kjol innan. Och det är... den här. Så det är som en liten miniskirt. Jag vet inte hur den syns i ljuset. Men alltså det är en ljusrosa färg med en typ chockaktigare rosa korall färg på blommorna. Också i ett sånt här typ lite sidenaktig material. Hade verkligen varit så himla gullig. Men återigen. Med såna här plagg som att det inte är något så här stretch room. Så...
rekommenderar jag att gå upp en storlek. Annars så har jag verkligen ingenting att klaga på med den här kjolen. Alltså materialet, så fint. Färgerna så fina. Den är bra sydd. Det är liksom inget så här dåliga sömmar på den. Utan den är väldigt, alltså, bra gjord. Det här ser liksom ut som en kjol som man skulle kunna hitta på typ Verge Girl. Eller på typ, vad heter den där? Något med lemon. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Så den är verkligen superfin materialet. Nu ska vi visa en till kjol. Den här heter Evangeline Knit Skirt. Och det är den här fina, fina kjolen. Jag beställde också den matchande toppen till. Men den har inte kommit. Utan den var i ett annat paket. Men så här kommer det se ut. Alltså hur fint tillsammans. Men jag ska visa er kjolen. Så här ser den ut. Och den är liksom mintgrön. Och så går det lite i skiftningar med en gul färg. Och alltså den är ju unik. Jag visste inte att det skulle vara så här. Att det är typ genomskinligt med typ lite så här glitter tyg här emellan så. Men med liksom den matchande toppen så tror jag verkligen att den här kommer vara så fin. Verkligen. Och materialet väldigt bra, väldigt kompakt. Så att det syns inte igenom eller någonting. Så att den här är jag jättenöjd över. Storleken också bra. Har väl att göra med att det är stretch, antar jag. Klänningen jag ska visa nu, det är den jag är mest ledsen över för att den inte går på. Ledsen. Detta är deras Delilah Rushed. Ser man Rushed? Dress. Åh, jag är så varm nu. Nu kommer mina sådana värmemärken fram. Bra att jag tog uppsatt hår i den här videon. Ser ni hur vacker den ser ut? Den är liksom hälften i tyget liksom. Det ser verkligen ut som någonting som kommer från, vad heter det där? For Love and Lemons heter märket. Har ingenting därifrån. Way too expensive for me. Deras klänningar går ju typ från minst 1,8 säkert. Medan den här var 340 kronor. Så den här kommer jag beställa om. För att alltså, jag är redo för Alla hjärtans dag 2021. Här har vi den. vill ni se där bak? Det här är vad jag kämpar med just nu. Den går inte att stänga. Så att, ja. Det är lite lustigt för att jag har ju liksom klänningar liknande den här i S. Och de sitter jättebra. Men det här går liksom inte på. Så jag förstår liksom inte riktigt deras storlekar faktiskt. Men alltså den är ju helt magisk. Overall. Alltså men den är liksom i det kortaste laget. Alltså den här är så kort. Liksom sätter jag mig ner någonting så kommer jag liksom knäcka det här tyget som är här runt omkring. Det är så illa. Men alltså puffärmarna. Helt magiska. Materialet. Alltså det är verkligen så bra kvalitet. Så att det klagar jag inte på. Kanske någon tråd som hänger lite här och där. Här ser jag något. Men 340 kronor. Alltså det är så bra. För att avsluta den här videon med ett lyckligt slut så ska jag visa er en klänning som passar mig. Detta är deras Phoebe dress. Den finns i massa fina färger. Och det här är verkligen typ någonting jag hade kunnat ha typ på något mer formellt. Sådär liksom. Den är så fin. Här har vi den. Jag kan bläddra lite. Ser ni på alla de här färgerna? Jag vill bara säga att den här knappen går inte riktigt att knäppa just för att jag är själv. Min pojkvän är inte hemma. Men här ska det vara knäppt så att det är lite tight och så att man har lite puffigare så. Så att ni har det i åtanke. Men här har vi den här uppe. Jättefina detaljer här. Har en rosett här. Jättefint om man har ett halsband som är något kortare. Typ så här. Så ser man det emellan där. Men vet ni vad? Jag ska visa i spegeln. Det här gick inte. Vill ursäkta här. Det är min filmlocation. Det är många videos som filmas nu. När man är back to work efter sommaren. Men här har vi den i alla fall. Alltså jag vet inte helt så här vad jag tycker om den. Jag tror att det är lite finare ifall jag har typ håret nedsläppt. För just den här längden. Kanske lite lockat. För att nu känns det lite typ. Jag får typ lite amish feeling på den här. Antingen är det liksom 40 plus eller så är det liksom cute. Jag vet faktiskt inte. Den passar ju i alla fall och materialet är jättefint och bra. Och den är ju prisvärd. Kanske är det färgen. Jag vet inte. Nu har jag då visat alla plagg jag hade tänkt att visa från min beställning. Min slutsats är att priserna är värda. Dock är det lite högre frakt och kan
involvera tull. Materialen är väldigt fina generellt för hemsidan. Storlekarna är oklara, så det är det jag har tagit med mig från det här. Men generellt älskar jag sidan. Den har så mycket unika kläder, så jag är verkligen så glad att jag hittade den här sidan. Vill ni se mer sådana här videos där jag testar olika hemsidor, bild versus verklighet, ta då och gilla videon och kommentera vad ni tycker om det här konceptet. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!